Niye korkun hapa? Sen bir sal bunu. Vi ska här, jag har glömt att låsa den här. Let's go. Äkta kinderljud. Så får jag en hela vägen ner sen. För nu är det ett stopp. Ja. Nice. Ingen nötruftblock. Jaha, den här hissen fel som han gjorde mot oss nu. Det är därför han bygger om. Du filmar ju på dig själv. Va? Du filmar ju på dig själv.